Hej och välkomna till denna mycket, mycket intressanta inspelning och samtal med Bertil Vosk, VD och grundare av Holistic. Är det en korrekt presentation? Grundare av Holistic, tidigare VD, men nu har jag en extern VD, så jag är inte VD längre. Nej, det låter bra. Ja, jag är styrelseordförande. Ja. Jonas Forsberg Solvander heter jag, stolt ansvarig för Osteostroms verksamhet i Sverige och har så varit sedan vi grundades 2018. Vi är inne på vårt sjunde år med vår icke-medicinska metod som i botten grundar sig till att förebygga frakturer, att underhålla och stimulera till en frisk och stark benstomme som i sin tur kan generera en frisk och stark rörelseapparat, leder, muskler. Och en ökad livskvalitet i slutändan. Och samtalet idag, Bertil, ska förhoppningsvis inspirera och informera våra följare på det spåret. Att addera ännu mer kunskap som du sitter på i min förhoppning. Som de som lyssnar ska kunna plocka med sig i någon form. Och vi kommer också idag annonsera att vi går in i ett jättespännande samarbete tillsammans med just Holistic då. Och innan jag släpper in dig, Bertil, så kan jag berätta för dig att vi har varit väldigt restriktiva i att samarbeta och ta in kosttillskott fram tills nu. För vi har känt att det har varit viktigt för oss att först och främst jobba med vår egen metod och kunna utvärdera effekten av den och lära oss och etablera oss. Och sen har det varit många som har approachat oss och velat hjälpa till här. För det är ju verkligen så att näringen är en stor del av utvecklingen. Fysiskt då, men nu med Holistics bakgrund, rykte och kunskap känner vi oss jättetrygga och glada att det här äntligen ska ske. Så varmt välkommen till det här samtalet. Tack ska du ha, jätteroligt att vara här. Och roligt också att vi får till ett samarbete. Ja, men det var på tiden. Och vi, den här relationen som vi har skapat, du och jag och Holistic Osteostrong har ju fötts väldigt naturligt, det gillar jag. Vi träffades, det är flera år sedan nu, första gången. Ja, två år sedan. Två år sedan, ja. Drygt två år sedan. Och då kom du in och provade på Osteostrong för första gången. Precis. Vill du dela lite av dina erfarenheter från det fram till idag? Kopplat till Osteostrong så att säga. Ja, nej men det var väl då drygt två år sedan och sen så började jag. Jag provade på först och sen så gick jag på ett program så jag... Jag köpte ett årskort så att säga och gick då en gång i veckan och jag tyckte det var väldigt positivt och jag märkte hur jag blev starkare också. Det är inte så att jag haft då känning i skelettet, men det brukar man inte ha förrän man bryter någonting. Så jag har inte känt någonting i själva skelettet, men jag kände att jag blir starkare. Man ser ju det på maskinerna va, när man utvecklas och att man får mer muskulatur. Så det tycker jag har varit jättebra. Jag känner att det är bra, det är ju, som alla vet, det är bra att träna, hålla igång, man blir piggare, mår bättre. Just det. Vad har ditt förhållande till övrig träning varit genom livet? Ja, jag är ju yogalärare sedan ganska länge, så att meditation är ingen träning, men meditation och yoga har jag ägnat mig mycket av. Så jag gör ju yoga i stort sett varje dag. Det är ju mera, det är inte styrketräning, det är mera elasticitet. Men det är framförallt det. Och sen är det promenader och sprunget. Jag går på gym en del. Men jag hör inte till träningsnördarna. Jag har lite svårt att hinna med. Ja, jag kan förstå det med allt som du gör. Och jag kan väl säga, det kanske... Alltså det finns ju många orsaker till att man blir sjuk. En är att man inte rör sig tillräckligt. Och det tror jag de flesta vet idag väldigt väl. Men en annan orsak, en av de främsta, eller de två främsta, det är ju kosten och stressen. Och de hanterar jag bra. Och jag brukar säga att du kan faktiskt inte träna dig bort från en hjärtattack eller cancer. Men du kan äta dig bort från en hjärtattack eller cancer. Intressant. Så Osteostrong har någonstans adderat den här belastningsbiten då. Som kanske har saknats lite då i det övriga som du... tar väl hand om. Ja. Ja. Det har varit fantastiskt att få lära känna dig den vägen. Och idag så ska du få även, tänker jag, inspirera och utbilda mig kanske vidare på just näringsbiten. För det är ju en av de vanligaste frågor som ni
följare ställer till oss som medlemmar. Mm. Jonas, hur mycket av en viss näringsämne ska jag ta? Mm. När ska jag ta det? Vilka kombinationer? Mm. Hur ofta? Vilka årstider? Mm. Vi har ju valt nu att ta fram ett grundpaket som vi kommer ha i våra center med D-vitamin, magnesium, K2 och något som heter benstark. Vi ska strax gå in i lite mer detaljer om, tänkte jag. Men först skulle jag vilja veta lite bredare för de som inte känner till Holistic, för det får vi ändå ha respekt för. Det kanske inte alla som gör, som lyssnar här idag. Du får gärna berätta från början. Vad var din tanke när du startade och vad har det blivit? Ja, jag startade min bana som att jag jobbade som näringsterapeut, funktionsmedicinsk terapeut. Började som 1989-1990 någonstans där. Och startade så småningom ett annat företag. Och anledningen var ju att jag upptäckte att då fanns inte så mycket kosttillskott på den svenska marknaden. Det fanns några amerikanska produkter. Och jag tänkte att det här går ju att göra bättre. För de produkterna som fanns var inte så som jag tyckte att de borde vara. Mm. Så småningom så startade jag själv att ta fram ett par produkter. Och sen har det vuxit. Och de produkter som... Jag jobbade ju som näringsterapeut och jag sålde bara till näringsterapeuter. Ända till 2007. 2002 startade jag sen mitt andra företag, Holistic. 2007 började vi sälja inte bara till terapeuter utan även till hälsokostbutiker. Och sen 2015 eller så till nätapotek också. Då, eftersom allt har blivit mer digitalt. Men i och med att jag är näringsterapeut och sålde bara till terapeuter så finns det andra krav på produkterna. Det vill säga att de måste fungera. För att säljer du någonting till någon som du inte känner så ja, funkar det inte, så kommer man kanske inte tillbaka. Men en näringsterapeut har sin verksamhet som bygger på att kunderna kommer tillbaka och rekommenderar andra. Ja. Och då måste det ge resultat. Så det ställs högre krav på, kanske när man säger kvalitet, inte så mycket produktionsteknisk kvalitet eller att det inte är skräp i grejerna. Det har ju alla. Utan det är skillnad på saker och saker. Till exempel om vi pratar magnesium eller andra mineraler för den delen, så är det skillnad på upptag. Det kan innehålla magnesium och det står på etiketten att det innehåller massa magnesium. Men om du inte kan ta upp det i tarmen, då har du ingen funktion. Du måste, så vi kallar det för biotillgänglighet, alltså den ska vara tillgänglig för cellerna. Så du måste ta från tarmen till blodet och från blodet till cellerna. Och där är det skillnad på olika magnesiumföreningar till exempel. Mm. Och vi använder bara magnesiumföreningar som är lättupptagna. Medan många använder till exempel magnesiumoxid som inte alls tas upp bra. Okay. Men den är en billig råvara. Ja. Okej, okay, så ni startade 2002. Ja. Det innebär att ni är inne på 22 året. Mm. Mm. Hur har ert arbetssätt förändrats någonting under de här 22 åren? Jag tänker att saker och ting utvecklas. Mm. Vad är det? Är det några skillnader idag jämfört med 22 år sedan? Ja, men det är dels för att från början så hade vi produkter för terapeuter. Vi hade kurser, utbildningar för terapeuter. Vi hade gott om tid att förklara. Jag kunde ha en kurs på en dag. Då hann man med att förklara. Vi lever en snabbare tid. Nu lever vi TikTok-eran liksom. Mm. Och också har allting blivit mer digitalt. Så att man kan säga att från början hade vi byggstenar. Det vill säga enstaka vitaminer och mineraler. Idag har vi till exempel den här produkten som du nämnde som heter benstark. Ja, för att den signalerar, jag har du problem med skelettet, vill bygga benmassa, ta benstark. Ja. Som terapeut då, så skulle jag kanske tidigare ha jobbat med de olika ingredienserna. Just det. Vitamin K2, magnesium, D-vitamin som separata produkter och byggt ihop liksom en helhet liksom. Mm. Men eftersom allmänheten inte har den kunskapen va, så blir det att man måste rikta sig mera direkt mot dig och det problem du vill lösa. Mm. Hur stora är ni i Sverige idag? Och hur stora vill ni vara? Ja, vi har en omsättning som ligger på, jag tror förra året, på 129 miljoner och vi är drygt 30 anställda.
Vi är väl en av de större i branschen i Sverige när det gäller kosttillskott. Och hur stora vill vi bli? Jag brukar säga, om vi har bra grejer, och det tycker vi att vi har, och det är det vi får höra från kunder. Vi har väldigt potenta och bra produkter. Då vill vi nå ut till så många som möjligt, för det är tyvärr alldeles för många som inte mår bra och behöver hjälp. Mm. Så därför vill vi växa, inte för att vi vill växa för växandets skull, utan har vi bra saker så vill vi göra mer nytta. Va? Mm. Det förstår jag. Det kan jag relatera till. Lite där vi är själva. Precis. Idag vi känner att vi kan hjälpa till, och vi vill gärna Precis. Göra det i så stor utsträckning som möjligt. Precis. Mm. Jag har ju med mig en rad frågor till dig idag. Vissa kommer från våra medlemmar, vissa från våra anställda. Ja. Men om vi tittar då på, det här är ju också en vanlig fråga då, att vad är det för skillnad på mat och kosttillskott? Jag gissar att du får den frågan en gång om dagen. Ja. Vad är ditt svar där? Hur ska man tänka då? Och räcker det att äta mat idag allmänt sådär? Vad är din bild? I den bästa av världar så ska det räcka att äta bra mat. Men det finns ett antal anledningar till varför det inte riktigt är så idag. För det första så har vi miljöförstöring, försurning. Man vet att mineralhalten i marken har minskat med 75% de senaste 100 åren. Mm. Och du kan inte äta 4 gånger så mycket mat för att få i dig 4 gånger mer näring. Det låter rimligt. Det andra är att vi också har, förut så tillagade man all mat själv. Köpte råvaror och tillagade, det gör vi inte idag. Vi köper mer färdigt, halvfabrikat, helfabrikat. Och i de här livsmedelsprocesserna så försvinner mycket näring. Alltså det är inte så att det är en avsikt att man vill göra det, men det blir så. När man tillagar mat och det ska ligga länge och hålla länge och så vidare. Mm. Och dessutom så måste man tillsätta en massa tillsatser i processad mat. Så man kan säga generellt sett, om du äter processad mat, då har du ett problem, ett näringsproblem. Och med processad mat menar jag all mat där industrin har gjort någonting med maten. Så själv lagar jag all mat själv. Jag går och handlar, bär hem den och tillagar den hemma. Mm. Sen så är det också så att vi har mera stress, och stress förbrukar mycket näringsämnen. Magnesium, C-vitamin, B-vitaminer, många andra saker. Och dessutom så urlakas kroppen, vi tappar saker. Så dels förbrukar vi mer, men dels läcker vi mer när vi har mycket stress. Och vi har aldrig haft så mycket stress som idag. Så kombinationen av miljöförstöring, stress, processad mat, det gör att det är väldigt, väldigt svårt idag att tillgodogöra näringsbehovet av maten. Jag vet att Livsmedelsverket säger att om man äter en varierad kost så har man täckt allting. Men då blir min följdfråga, varför blir allt fler människor allt sjukare? Det är inte generna som styr, utan det är livsstilen. Och det är kosten, stressen, motion, gifter och relationer och så. När det blir så mycket obalanser som vi har i vårt samhälle idag, både vad det gäller stress och kost och gifter, då leder det till näringsbrister, och det leder till att fler människor blir mer sjuka. För vi har mycket mer hälsoproblem idag än tidigare. Det tror jag vi alla kan skriva under på. Och då blir det så här, hur kan jag lösa problemet? Ja, det är naturligtvis att ändra min livsstil. Sluta stressa, sova bättre, motionera mera, inte utsätta mig för gifter och äta bra mat. Men det är inte helt enkelt för de flesta. Nej. Och det är där kosttillskott kan komma in och säga så här, ja, du frågar vad det är för skillnad på mat och kosttillskott. Äter du en apelsin innehåller en massor av olika saker, bland annat C-vitamin. Tar du C-vitamin som tillskott så innehåller den bara C-vitamin. Mm. Men du kan ju ta också ett komplex som innehåller både C-vitamin och mineraler och annat. Så det är skillnad att man tar ut vissa näringsämnen. Det är precis som många äter omega-3-olja, framförallt från fisk. Mm. Ja, men den finns ju i fisken, och så tar man ut omega-3-oljan ur fisken. Äter du fisk, då får du ju massa saker. Du får omega-3-olja, men du får proteiner och du får mycket annat. Mm. Mm. Så du vill egentligen likställa det med mat? Men det är ju mat. Många tror ju att det är som mediciner, men läkemedel är ju någonting som
i nästan alla fall är någonting syntetiskt som är onaturligt för kroppen. Så till exempel om du har högt blodtryck och får blodtryckssänkande läkemedel, så är ju inte orsaken att du har brist på läkemedel, utan det är andra orsaker, och som regel är det näringsbrister, och det där kan du korrigera med kosten. Till exempel kan orsaken vara att du dricker för lite, du har brist på magnesium, vitamin K2 eller någonting annat som gör att du får ett blodtryck. Mm. Intressant. Det här skulle vi kunna prata länge om. Ja. Vi ska hålla oss till någon timme här, så vi ska också börja flytta fokuset nu lite mer specifikt mot benskörhet en stund. Mm. Vi här hos oss, vi jobbar ju med en icke-medicinsk metod för att stimulera till ökad bentillväxt med hjälp av mekanisk stress i benet, helt enkelt. Eller compressive force som man pratar om. Och det i sin tur ska ju sätta igång då en process där skelettet ska dra in mineraler in i cellerna. Och då måste vi ju ha en viss sammansättning i kroppen, och jag tänker det är där vi ska gå in nu. Mm. Och du kan få börja bara i det stora perspektivet. Vad är din bild av osteoporos idag, och hur kan ni sen i sin tur gå in och tydligt hjälpa till från ert håll? Mm. Ja, men det är en intressant fråga, och osteoporos den har ju räknats till ålderskrämpor. Men tyvärr så ser vi ju att det vi kallar för ålderskrämpor förut kryper längre ner i åldrarna. Mm. Både osteoporos och andra ålderskrämpor. Va? Ja. Det har inte med ålder att göra. Det är degenerativa processer, och tyvärr börjar människor degenerera i allt yngre åldrar på grund av livsstilen. Mm. Det är kosten, det är stillasittandet, det är stressen och så vidare. Så det där, när man förstår det, så förstår man också att man kan påverka det liksom själv. Tittar man på en benskörhet, så har man väldigt länge trott att det beror på brist på kalcium. För vi har ju 99% av vårt kalcium över ett kilo i skelettet och i tänderna. Men det visar sig att det inte är så. Det är väldigt få människor i västvärlden som har brist på kalcium. Och inom sjukvården har man givit människor kalcium under nu 30-40 års tid utan framgång. Det har bara skapat mer problem. Någonting som kallas för kalciumparadoxen, det vill säga, det hjälper inte mot benskörhet, men man får mer hjärt-kärlproblem. Konstigt nog. Det är kalciumparadoxen. Mm. Sen har man sagt att ja, men vitamin D3 är bra också. Därför att D3 ökar upptaget av kalcium i tarmen. Och det gör det. Men kombination av kalcium och vitamin D3 har liten effekt. Lite mer effekt. Kalcium har ingen effekt, men D3 och kalcium har en viss liten effekt. Men det beror inte på att öka kalciumupptaget, utan det beror på att vitamin D3 också är involverat i att få kalcium att gå in i benmatrisen. Mm. Med benmatrisen menar jag helt enkelt skelettet. Yeah. Och då tittar man på, vad är då orsaken till benskörhet? Ja, det är att det är en urlakning av kalcium ur skelettet. Det är alltså inte absolut brist, utan det är att kalciumet flyttar sig. Det urlakas från skelettet och går ut i blodet och i det vi kallar för mjukdelar. Det här beror på, till exempel kan det bero på att vi är försurade internt, och det styrs av stress och kost, men också utav hormoner. Så att det är det som är anledningen till att kvinnor drabbas mer av benskörhet än män, på grund av att de har mer könshormon, alltså östrogen framförallt. Ja. Så då är frågan om varför vandrar kalciumet ut, och vad kan man göra för att få det att vandra tillbaks? Mm. Och då har ju vi den här produkten Benstack till exempel, där vi har stoppat in de ämnen, vitamin och mineraler som behövs för benbildningen. Och det viktigaste mineralet är faktiskt magnesium, inte kalcium. För att du behöver magnesium i benmatrisen också. Och det är väldigt få som har brist på kalcium i västvärlden, men nästan alla har brist på magnesium. Det är det viktigaste mineralet som vi har brist på. Snabb fråga där. Ja. Vilket test skulle du använda dig av för att ta reda på om jag har kalciumbrist i kroppen? Kalciumbrist eller magnesiumbrist? Kalcium till att börja med. Ja, det är väldigt få som har kalciumbrist. Men det kan man mäta i blodet, ett vanligt blodtest. Ja. Magnesium är inte så lätt att mäta i blodet, därför att kalcium har du framförallt utanför cellen.
Medan magnesium har runt 99% inne i cellerna. Mm. Och när man tar ett blodprov på vårdcentralen, då mäter man i blodplasman, det vill säga i vätskan, men inte i blodkropparna. Och då får man inget bra svar, för att du har bara 1% av magnesiumet där. Och titta på den 1% och se, ligger inom intervallet eller inte, det är ganska svårt. Näringsterapeuter, vi gör ju så att vi skickar på analys blod till Tyskland, ett labb i Tyskland som mäter helblod, det vill säga även inne i de röda blodkropparna. Så då får man veta vad som finns utanför cellerna, men också vad som finns inuti cellerna. Mm. Och om 99% är inne i cellerna, då är det mer intressant att mäta där. Så då får man ett bra svar. Är det ett dyrt test? Nej, det är bara svårt att få tag på det. Du kan inte få det på vårdcentralen, vad jag vet. Nej. Så kalcium kan du mäta i blodet, magnesium kan du mäta i blodet, men det ger inget bra svar. Bra, jag ville bara gå in där, för vi får många frågor på hur ska jag mäta och är det tillförlitligt och så. Ja. En del använder hårmineraltest också, och det kan ge bra svar. Okej, tack. Vad var det mer i frågan om? Nej, men om vi går tillbaka då till vad benskörhet är. Ja, benskörhet. Så kalcium läcker från skelettet, så du har fortfarande lika mycket kalcium, men du har det inte i skelettet. Och orsaken till det, som jag sa, det är försurning, det är hormonellt också. Och vad kan man då göra för att få att vandra tillbaks? Mm. Och då visade det sig att det finns någonting som heter vitamin K-beroende proteiner. Och det finns ett sånt protein som ser till att ta kalcium och fästa in det i benmatrisen, alltså i skelettet. Du känner ju till det, men vi har ju celler som kallas för osteoblaster som bygger skelett och osteoklaster som bryter ner skelett. Så skelettet är ju levande materia, så det nybildas och bryts ner hela tiden, dagligen. Och det ska vara så, det är därför som vi kan reparera, i annat fall är vi som en bil, börjar den rosta så rostar den liksom, den reparerar sig inte. Men du kan till och med bryta benet från spricka i skelettet. Och du kan läka det därför att du har osteoblaster som bygger. Men för att bygga benmassa så finns det ett speciellt protein som är vitamin K-beroende. Och vitamin K är något som de flesta har brist på. Och när jag säger vitamin K så finns det vitamin K1 som framförallt är till för att koagulera blodet om du skär dig. Men vitamin K2 har andra funktioner, bland annat det här. Mm. Och så finns det ett annat vitamin K-beroende protein som tar kalcium från blodkärlen. För det är så att när kalcium läcker från skelettet till blodkärlen så inlagras det på lite olika ställen, bland annat i blodkärlen, och bidrar till det som vi kallar för plackbildning. Och vi har pratat om åderförkalkning och åderförfettning, och det är kalcium i blodkärlen. Det är en komplicerad process, det blir först inflammation. Sen kommer blodplättarna dit och ska läka det här, och så blir det påbyggnad och det spricker blodkärlen, och så blir det mer och mer inlagring i blodkärlen och så småningom proppar. Men det fastnar också kalcium där, och då måste man, och kalciumet fungerar nästan som en armeringsjärn, så då måste man få kalcium att ta bort ur blodkärlen, och då behövs det vitamin K2. Okay. Så vitamin K2 kan ta kalcium från blodkärlsväggen, ta bort det, och ett annat K2-beroende protein stoppar in i skelettet. Nu vet jag att det är jättemånga av våra medlemmar som tar kalciumtillskott idag, har gjort det väldigt länge och får sin läkare, får det tydligt ordinerat. Vad skulle du säga till dem nu då som lyssnar på det här? Vad kan de ställa för frågor till sina läkare, vad kan de göra själva här? Jag ska inte tala om vad folk ska göra och inte. De ska naturligtvis följa sina råd från läkare. Jag är ju inte läkare, jag är näringsterapeut. Men jag tycker det man ska fråga är, visa mig några studier som visar att kalcium har en bra effekt för att behandla eller motverka benskörhet. Jag har inte sett några sådana de senaste 30 åren. Och nu så brukar man kombinera med D-vitamin, men D-vitamin har en effekt just i att stoppa in kalcium i skelettet. Så du behöver både D-vitamin, K2, magnesium och lite andra saker för att få det här att funka bra. Ja.
Vi, i det här samarbetet med Holistic nu så kommer vi ta in en del produkter som vi kommer ha i våra center. Du har tre burkar bakom dig där, Bertil. Vill du, kan du få ner dem, tror du? Det är tre av fyra har vi på plats idag. Det är magnesium, det är D3-vitamin och sen är det benstark. Mm. Den burken som vi inte har med oss idag, det är ju K2 då. Mm. Har vi valt rätt burkar här eller saknar du någon? Alltså pratar vi att bygga skelett, ja, då tycker jag det här är helt rätt. Okay. Skulle det inte bara räcka då att ta benstark till exempel, om vi börjar med den frågan? Teoretiskt sett, ja, den innehåller magnesium som är viktigt, det viktigaste mineralet i det här fallet. Den innehåller vitamin K2 och den innehåller D-vitamin också. Men problemet med kombinationsprodukter, om man stoppar in, som i det här fallet, jag tror det är 8-10 olika vitaminer och mineraler, så kan du inte få mycket av allting i en kapsel. Mm. Men man kan absolut ta det och ta flera kapslar och hålla på längre. Dosera mer och hålla på längre. Mm. Men just D-vitamin vet man ju är bra för så många andra saker också. Den påverkar, vad man vet, cirka 2000 olika funktioner. Så att det är bra att ta det. Mm. Och magnesium påverkar någonstans uppåt 600 olika funktioner. Inte bara för att bygga skelett, utan det är för energiproduktion och det är för att motverka stress, för bra för sömnen och för så många saker. Va? Mm. För kramper till exempel också. Många har ju kramper också. Det är också som regel magnesiumbrist. Så de saker som de allra flesta människor har brist på, det är magnesium och D3. Mm. Om vi tar det. Mm. Som vi också har väldigt mycket frågor på. Mm. De flesta har börjat fånga upp att vi har D-vitaminbrist i den här delen av världen där vi lever. Framförallt vintertid då. Mm. Vad är dina rekommendationer kopplat till, och jag förstår att du inte kan tala för alla, men kan du ge oss någon fingervisning på hur mycket D-vitamin kan en kropp ta upp generellt sett i form av kosttillskott kopplat till mat, solljus och så vidare? Ja, det finns någonting som kallas för evolutionsmedicin när man tittar på hur levde vi förr i tiden och vad fick vi oss då utav näring och så vidare. Och då har man gått ner till Tanzania och tittat på ursprungsbefolkning, så här, Masaier och Hadza-befolket, och tittat hur mycket D-vitamin har de i sitt blod. Ja. Och då ligger det på ett snitt på ungefär 125 nanomol per liter, som är den enhet man mäter i. Och så tittar man på, men vad är referensintervallet här i Sverige då? Ja, då har man tidigare sagt om du har över 25 nanomol så är det bra. Nu har man höjt det till 50 och en del av har höjt det till 75. Men vi behöver ungefär dubbelt så mycket som det som man idag anser är bra. Om man idag säger att ja, men har du 75 nanomol per liter i blodet, då är det bra. Och du säger, nej, det är för lite. Man behöver ligga på 125 eller högre, 125-150 nanomol. Mm. Men vad innebär det då? Hur mycket ska man äta för att få det? Ja, det beror ju lite grann på dels hur mycket man redan har i blodet. Mm. Och dels hur effektivt man är. Är det ärftligt eller genetiskt? Det är sannolikt också genetiskt. Då är det så att, och många är ju oroliga för att man ska överdosera, och ja, man kan överdosera precis allting. Som exempel finns det människor som har dött för att dricka för mycket vatten på en gång. Mm. Det var en flicka för ett antal år sedan här i Sverige som spelade vattenpoker. Just det. Varje gång hon förlorade fick hon dricka, jag tror det var en halv liter vatten, och hon förlorade hela tiden, så hon drack så mycket så hon fick vattenförgiftning. Och då. Så att man kan överdosera allting. Mm. Men om du solar på sommaren i Sverige, när det finns sol och du har baddräkt på dig, eller om du åker ner till Kanarieöarna och solar på vintern, då får du 10 000 internationella enheter D-vitamin på cirka 20-30 minuter. Mm. Så när jag ligger på rygg och solar får jag 10 000 enheter. Om jag vänder mig om och solar andra sidan, då får jag 10 000 enheter till. Efter 10 000 enheter stänger kroppen av.
Så att du kan få egentligen om du såg dem max 20 000, 10 000 på framsidan och 10 000 på baksidan och så stänger kroppen av. Wow. Sen kan du bara bli, sen kan du bara bränna huden. Liksom. Det har man gjort. Och det gör du på, alltså på en halvtimme får du 10 000 enheter. Och då visar ju det att 10 000 enheter kan inte vara farligt. Va? Just det. Och i kosttillskott idag, eller myndigheterna säger att man behöver 400 enheter, vilket är alldeles för lågt. Standard doseringar i kapslar idag är 2000 enheter, 4000 enheter, 5000 enheter någonstans där. Mm. Och det skulle jag säga, det är, forskningen visar att man behöver ungefär 4000 enheter per dag för att kunna ligga på en bra nivå. Okay. Så har du väldigt låga nivåer, då behöver du större doser för att komma upp. Har du ganska bra doser, då kan du ha lägre doseringar som underhåll. Själv vet jag 5-10 000 enheter varje dag. Mm. Och gör du samma som Dr. Malin Nilsson som vi samarbetar med? Ja. Och på sommaren, om jag solar så äter jag inte. Va? Men en svensk sommar kan ju se ut hur som helst. Så det räcker, för många säger så här, man bildar bara D-vitamin mellan vårdagjämning och höstdagjämning. Och det stämmer. Men du måste ju sola också. Det räcker inte att det är juli månad om det regnar i mulet. Just det. Så solljuset är den bästa källan till D-vitamin, mest naturlig för, kan man säga det. Mm. Om vi nu, som vi gör, bor i Sverige, vad skulle du säga att man kan stoppa i sig eller hämta D-vitamin ifrån? Vart har ni hämtat D-vitaminen ifrån? Ja, det kommer framförallt från solljuset. Det finns i kosten, det finns i mjölk, men du måste nog dricka 35 liter mjölk om dagen om du ska få i dig relevanta mängder. 35 liter. Mm. Det finns i fisk, men du måste äta ganska mycket fet fisk varje dag. Och det gör inte folk. Och det finns faktiskt i vissa svampar, kantareller, om jag minns rätt. Mm. Men då måste du äta 100 gram kantareller varje dag och det kommer inte din plånbok att klara året runt. Så det, när man säger att det finns i kosten så är det försumbart. Det är solen som gäller. Mm. Och vi tror ju det att vi har utvecklat, människan har utvecklats från liksom sydligare breddgrader och sen har vi av någon anledning vandrat upp här. Va? Ja. Det är inte optimalt ur D-vitaminsynpunkt. Va? Nej. Jag gissar att ni inte har fått in solljus i de här kapslarna. Nej, det är inte solljus, men det är så att solljus innehåller inte D-vitamin, men vi har kolesterol i kroppen. Och när UVB-ljus träffar huden så påverkar kolesterolet och omvandlas till ett förstadium av D-vitamin som kallas för 25-OHD. Mm. Och 25-OHD, det är det vi har i kapslarna. Och vad utvinns det ifrån? Ja, det utvänds framförallt från fårull. Fårull innehåller ett fettliknande ämne som kallas för lanolin. Lanolinet, man tar lanolinet och löser ut det från fårullen. Och sen bestrålar man det med UV-ljus och då omvandlas det till det här 25-OHD. Så det är därifrån det kommer. Sen finns det vegansk D-vitamin också och den utvinns från lav. Alltså det här som växer upp. Så det är egentligen inte en svamp, det är någon slags mellanting. Mm. Lav innehåller mycket D-vitamin. Och nu så såg jag ganska nyligen att man också kan utvinna det från tallbar. Så vi kommer att börja ha det i våra produkter framöver, kanske från hösten 2024. Det kommer lite nyheter. Ja, D-vitamin utvunnit från tallbar. Men det man ska komma ihåg är att vare sig du får det från solljus eller från kosttillskott så är det inte den aktiva formen av D-vitamin. Utan det är ett förstadium som kallas för 25-OHD. Det måste sen gå till levern för att omvandlas ett steg. Och sen så går det till njurarna för att omvandlas ett steg till. Tills det bildas kalcitriol som är den aktiva formen av D-vitamin. Och i båda de ställena, den här omvandlingen sker av enzymer som behöver magnesium. Så om du inte har tillräckligt med magnesium, då kan du inte omvandla D-vitamin till den aktiva formen. Vare sig det kommer från solljus eller från kosttillskott. Mm. Så där visar igen att magnesium är så viktigt. Och det är därför som jag rekommenderar, om du tar D-vitamin, ta också magnesium. För nästan alla har brist på magnesium. Mm. Och du behöver magnesium för att kunna
omvandla på minst två ställen till den aktiva formen. Fint. Om vi bara kort går in på magnesium och K2 då, och vi omvandlar det till någon form av intag av kost. Mm. Vart hittar vi det? Magnesium finns i gröna bladgrönsaker, spenat, mangold, ja, allt som är grönt egentligen. Mm. Va? Mm. För grönt innehåller klorofyll och klorofyll innehåller magnesium. Till exempel, vi har ju hemoglobin i vårt blod och den innehåller en järn, eller egentligen fyra stycken järnatomer. Men klorofyll är väldigt likt hemoglobin, det är bara att klorofyll innehåller magnesium istället för järn. Så gröna bladgrönsaker är det som är mest magnesiumrikt. Det finns också i mandlar, men de flesta äter inte mandlar varje dag så mycket. Mm. Och vi äter inte lika mycket gröna bladgrönsaker idag som förr. Nej, och kanske inte har tillgång till det i Sverige färskt heller på samma vis. Nej, så att magnesium är det mineral som det är allra mest brist på hos befolkningen i västlandet. Mm. Sen så har du K2. Ja, K2 finns inte så mycket i naturlig mat. Det finns väldigt lite. Det, märkligt nog så finns det i brieost. Ja, ägg har jag läst mig till. Lite, men inte mycket. Njure läste jag. Ja, hur ofta äter du njure? jag bara slänger över saker. Absolut. Nej, men K2, där funkar det så här att K1 finns väldigt mycket i mat. Så vi äter mat som innehåller vitamin K1. Sen har vi bakterier i tarmen som omvandlar vitamin K1 till vitamin K2. Det är så vi ursprungligen får vitamin K2. Så det är helt enkelt den fermenteras. Och, men de flesta har inte så bra tarmflora idag längre som vi hade förr i tiden. Det har ju att göra med att vi äter inte den mat som vi åt förr i tiden. Vi äter mera skräpmat, processad mat, raffinerad mat. Mm. Och då får vi en annorlunda tarmflora som inte gynnar det här. Så vitamin K2, det är helt enkelt vitamin K1 som är fermenterat. Så nu vet jag inte exakt, men det finns i fermenterade rätter som surkål, surströmming, sådana saker. Men hur mycket där vet jag inte exakt, för det har jag inte sett. Och K2 framställs genom att bakterier fermenterar olika ämnen, till exempel sojabönor eller kikärtor. Det är så man industriellt framställer vitamin K2, för det är en fermenteringsprocess. Och den kan vi egentligen göra i våra tarmar om vi har rätt tarmflora. Just det. En fråga då på K2 som kom från en av våra anställda. Kommer vi behöva fråga våra medlemmar om de tar blodförtunnande läkemedel innan de börjar ta K2? Du får väl problematisera den frågan lite. Precis, ja, om man tar blodförtunnande så gör man det antingen därför att man har ett problem, man har att blodproppar och läkarna sätter in blodtunnan för att det inte ska bli mer, eller därför att de tycker att man behöver förebygga att de får blodproppar, så tunnar man ut blodet. Vitamin K2, liksom många andra saker, till exempel omega-3-olja, det är samma sak med fiskolja och omega-3-olja, den tunnar också ut blodet. Citronsaft tunnar ut blodet. Det finns många saker, johannesörter också gör det, vitlök också. Va? Mm. Och det är ingen som säger att jag kan inte äta vitlök eller dricka citronsaft bara för det här. Men vitamin K2 tunnar ju inte ut blodet på samma sätt som läkemedel gör. Utan vad den gör är att om du har en beläggning på insidan av blodkärlet så kan den binder kalcium ur blodkärlsväggen och tar bort det. Och då blir ju arean i blodkärlet större. Just det. Och då kommer det att flyta bättre. Och effekten blir densamma som att det är tunnare, det vill säga det är minskad risk för blodpropp. Så det är ju en annan användning för K2. Det är ju inte bara mot benskörhet, utan det är också att det minskar risken för blodproppar. Så jag tycker att man ska äta K2 när man kan prata med sin läkare och säga det. Och så kan de ju titta på det blodtunnande läkemedlet och justera det. Så att det inte blir för tunt. Just det. Det är fint. K2, är det någonting vi tar året runt då, medan D-vitamin kanske inte behövs i samma utsträckning sommartid då? Kan man säga det så? Ja, det skulle jag säga.
K2 behöver vi året runt, magnesium behöver året runt, D-vitamin. Det får vi när vi solar, men just om det. Du inte solar, då behöver du det på sommaren också. Mm, tydligt. Så i benstark då, och jag avslutar där igen där vi började. Mm. Här har vi ju en del kalcium i också, tillsammans med de här delarna. Mm. Hur är tanken där så att säga? Alltså vi har ju framförallt är det magnesium, det är vitamin K2, zink, det är också bor som visar sig vara viktigt vid benbildningen. Det behövs inte mycket bor, det är ett spårämne, det behöver väldigt lite, men så det finns lite grann där, va. Molybden också. Men kalcium också, eftersom kalcium är en komponent i benmatrisen naturligtvis. Mm. Men det är inte den viktigaste komponenten. Jag skulle säga att om vi skulle ta bort kalcium i produkten så hade den funkat bra i alla fall. Det tycker jag är en av de stora lärdomarna som jag tror du ger många nu och förtydligar för mig också. För att den där kanske lite överdrivet snedvrida bilden av kalcium i lösningen och de andra kanske har något att göra. Det är tydligt att du har en annan bild av det. Ja, det är inte jag som har en annan bild av det, utan forskning visar det. Jag har följt forskningen och tittar man på forskning de senaste, ja, det började man med 30 år sedan, så ser man att det är på det viset. Ska jag vara riktigt ärlig och säga att anledningen att vi har kalcium med, den är framförallt psykologiskt, det vill säga. Annars kommer folk och säger så här, ja men ni säger att det här är bra för skelettet men det finns ju ingen kalcium i det. Så vi stoppar in lite grann kalcium så att det finns det framförallt på etiketten. Det är där det behövs. Det är det, jag nämnde den här kalciumparadoxen, det vill säga man har gett människor som har benskörhet kalcium. Men det har inte hjälpt med kalcium, men de får mer hjärt-kärlproblem istället. Det vill säga att de får mer inlagring av kalcium i blodkärlen. Mm. Vilket gör att de får ökad risk för blodproppar, hjärtattack. Så att kalcium funkar inte, det här vet man från studier. Mm. Och det är därför vitamin K2 är viktigt och magnesium är viktigt. För det gör att kalciumet börjar vandra från blodkärlen tillbaka till skelettet. För det är inte kalciumbrist, utan det är ett distributionsproblem. Var vill du ha ditt kalcium? Mm. I blodkärlen eller i skelettet? Mm. Tack, supertydligt. Om vi har ju pratat om K2, D-vitamin i form av, eller så D-vitamin framförallt, i form av risken att överdosera. Jag tänker vi tar de andra också. Magnesium, K2 och kalcium har vi redan pratat om. Men om vi tar magnesium då och K2, risken att överdosera där, och vad ser du där? Nej, men man kan överdosera precis vad som helst. Men man måste ta väldigt mycket. Och tittar man på statistiken så är det väldigt få fall som är kända där människor har blivit sjuka eller dött av överdosering. Men tar vi D-vitamin till exempel, så var det en gubbe i Sverige som kom in på sjukhuset och hade fått för mycket D-vitamin. Hans son hade sagt att han ska äta D-vitamin, så han åt 50 000 enheter varje dag, dagligen i mer än 6 månader. Och då fick han ett problem. Men det är ingen som säger att man ska äta 50 000, det är ju oändligt mycket liksom, varje dag. Följer man rekommendationerna så finns det inget problem. Jag skulle säga, dubblar du rekommendationerna så finns det fortfarande inget problem. Men om du 10-dubblar, ja, varför ska du göra det för? Vad finns det för vad skulle din dagliga rekommendation vara kring magnesium då, kopplat till? Ja, om vi säger magnesium, för ungefär 100 år sedan, då fick vi kosten ungefär 1250 mg magnesium per dag. Idag så ligger det på 250, alltså vad blir det, en sjättedel, någonting sånt där, en femtedel. Så att, och man säger att man behöver någonstans 800 till 1000 milligram per dag, men vi får ju mycket i maten, eller en del i alla fall, så myndigheten rekommenderar någonstans 300-400 milligram per dag. Så att... Det här är också en intressant fråga, för att i våra kapslar är det bara 120 mg magnesium. Många andra produkter innehåller mycket mer, upp till 375 mg magnesium, alltså 3 gånger så mycket. Men de har inte samma upptag. Och vi är inte intresserade av hur mycket det står på etiketten. Vi är intresserade av hur mycket som kommer upp i blodet. Och då visar det sig att våra kapslar har bättre upptag och du får mer magnesium till blodet och till cellerna. Vad är det ni har gjort?
I skillnad då? Ja, skillnad är att vi använder lättupptagliga mineralföreningar. För magnesium kommer inte ensamt. Det är inte så att vi stoppar in magnesium som en metall, utan den sitter förenad med magnesiumoxid, magnesiumkarbonat, magnesiumhydroxid. Alla de tre som jag nämnde nu, de är väldigt svårupptagliga. Medan vi använder då magnesiumcitrat, magnesiummalat, magnesiumlaktat, magnesiumglycinat. De är lättupptagliga. Det vill säga om magnesium sitter ihop med en citratmolekyl, när den kommer ner i magsäcken så delar det sig och du får fria magnesiumjoner. Och det är bara fria magnesiumjoner som kan tas upp till blodet. Tar du magnesiumoxid så kommer det ner och du måste ha gott om saltsyra för att kunna splitta och få ut magnesiumjonerna. Väldigt många människor har brist på saltsyra, och det vet man också att ju äldre du blir ju sämre matsmältning har du, du har mindre saltsyra. Så de här människorna som ligger i riskzonen för benskörhet, som är äldre, de vet ju, de har som i 95% för lite saltsyra. De kommer inte ta upp magnesiumoxid på ett bra sätt. Då måste de ha andra magnesiumkällor. De är lättupptagliga. Så det vi har gjort, vi har stoppat in magnesiumföreningar som är lättupptagliga. Det är tricket så att säga. Och det finns flera sådana, vi använder en 3-4 sådana. Mm. Är det bara jag som känner att man skulle vilja bjuda Bertil på en hel helg och sitta och prata näring och kosttillskott? En timme kommer ju inte räcka någonstans. Nej, en timme. Det finns mycket här. Det är ett stort område och det är intressant. Och det intressanta är att det är just kosten och näringen som borde finnas i kosten, hur mycket den påverkar. Den påverkar allting. Det är en, jag skulle säga, om människor började äta riktigt bra mat, då skulle vi se att någonstans 50-70% av alla problem vi har i samhället, medicinska problem, skulle bara försvinna. Det är ett kraftfullt statement. Japp, och jag står för det. Mm. Det är helt säkert. Mm. Ja, inspirerande är det. Vi har ju tusentals medlemmar idag som får olika resultat på samma belastningsträning. De får, de gör samma saker, men de får olika utveckling. Mm. Det här blir en gissningslek för dig, men hur stor del av den positiva utvecklingen, eller inte, skulle du säga är kopplad till deras näringsintag? Ja, det blir som sagt en gissningslek, men jag kan säga, det är så, jag, när jag började för 30 år sedan så intresserade jag mig för cellerna och tog en kurs i biokemi på universitetet, för jag ville lära mig mer om cellerna. Och då ser man att cellerna har ju vissa näringsbehov. Man kan se cellen som en fabrik där du har råvaror in och produkter ut. Och råvaror, det är vitaminer, mineraler, aminosyror som bygger upp proteiner, fettsyror, 2 stycken, och sen är det vatten och så är det syre. Mm. Och sen är det ett 70-tal eller 90-tal mineraler och spårämnen. Med produkter menar jag det som cellen släpper ut. Det kan vara hormoner, enzymer, muskelproteiner, skelettmassa och så vidare. Så att det är inte så svårt att förstå att om du har brist på råvaror in så kommer du inte kunna bilda allt det du behöver. Mm. Och om du har en person, om du har två identiska, eller att de inte är, men har två personer med exakt samma förutsättningar, samma problem, samma dåliga benmassa eller vad det är, och de gör exakt samma sak i era maskiner, och den ena fyller på med råvaror, vitaminer, mineraler och så vidare, så kommer den få en bättre utväxling naturligtvis än den som inte fyller på med bra råvaror, som heter det vi kallar för skräpmat. Därför den har inte byggstenarna, för att om du stressbelastar så är det ju en signal till skelettet, utsätter skelettet för stress, och då måste den reagera, svara an, va? Bygga på. Yes. Men det förutsätter att du har material på plats. Yes. Om du inte har material, hur ska den kunna svara? Det här är ju något vi har föreläst om under 6 års tid, vi är inne på 7:e året. Att idag kunna säkra upp det här samarbetet med er och kunna erbjuda dig möjlighet att enkelt få tillgång till det här näringsintaget känns ju inte en dag för tidigt. Nej, men ta ett exempel. Jag menar, det är många
människor som går och tränar, och så kanske speciellt män och yngre män som går på gym och tränar för de vill bygga muskler. Ja. Vad gör de då förutom att gå på gym? Ja, men de tar proteintillskott. Varför tar de proteintillskott? Oftast vassleprotein. Varför det för? Ja, därför att de förstår att jag kan inte bara gå och jobba i maskinerna. Jag måste ha det som behövs för att bygga muskler. Och därför tar de proteintillskott. Och det är precis parallellt med det här. Sen har man de som bara äter proteintillskott. Men inte gå på gymmet. Mm. Och då blir det åt andra hållet. Det blir ju inte bra, finns ingen anledning. Va? Då har du byggstenarna men ja. Inte signalen. Så du behöver byggstenarna, materian och så behöver signalerna. Mm. Så att vi här jobbar ju med signalerna och Bertil säkerställer att det finns råvaror att bygga med. Mm. Mm. Och råvarubrist är det största problemet för alla hälsoproblem som vi har idag. Vi får fler och fler sjukdomar, fler och fler diagnoser, men grundorsakerna, de är ganska enkla. Det är råvarubrist till stor del. I det här samarbetet nu så är det ju en tillgång till Holistics produkter. Det kommer också för våra medlemmar finnas en rabatt i det som känns fantastiskt att kunna ge. Men hur kan man ytterligare, finns det något mer som Holistic erbjuder idag av form av information, expertis, utbildning? Ja, vi är ju, förutom att vi är ett företag som säljer kosttillskott, så är vi ett utbildningsföretag. Sen dag ett har vi haft kurser, föreläsningar, seminarier. Först för terapeuter och sen för hälsokostbutikens personal. Men sedan många år också för allmänheten. Och vi har det, om du går ut på holistic.se på vår hemsida, så finns det någon flik där som heter utbildningar. Jag tror det ligger att man får gå in om Holistic och så där kan man leta, så hittar man utbildningar. Och där finns det kurser som är öppna för allmänheten och så har vi kurser som är speciellt för terapeuter, för de är lite mer tekniska. Mm. Men vi har också rådgivning. Så som konsument så kan man ringa till Holistic och be om rådgivning. Vi har 4 terapeuter, jag har fler faktiskt, 1, 2, 3, 4, 5 förutom mig då, som kan svara på frågor. Mm. Och vi har också ett antal olika tester, sådana här hemtester som man kan göra, så man beställer test för olika saker, hormontest, test för matsmältningen, test för allt möjligt. Skulle jag kunna testa mina testosteronnivåer till exempel? Ja. Precis. Mm. Vi har kortisoltest och testosteron, östrogentester och en hel del, 10 tester i alla fall som man kan beställa, och det får man hemskickat och sen tar man ett blodprov och man sticker sig bara, man tar bara en droppe i fingret eller ett salivprov eller någonting sånt. Så det är väldigt enkelt. Man behöver inte gå någonstans, man gör det hemma. Mm. Och då ingår också rådgivning, man kan ringa och prata med en terapeut om det här. Och ja, sen är det kurserna då, och finns det önskemål, till exempel från er, så kan vi skräddarsy kurser, till exempel som har att göra med benskörhet. Vi ska ju nu investera i det i samma andetag som vi startar igång det här samarbetet nu i april. Så all vår personal kommer ju få utbildning av er, ja. Vilket är fantastiskt för oss och för våra medlemmar. Absolut. Och just för det här som jag pratar om idag, så finns det, om man går in på Holistic, och så har jag skrivit ett antal broschyrer, en som handlar om benskörhet, en om vitamin K2, och de ligger som PDF digitalt på vår hemsida om man går in under utbildningar där, och under utbildningar och material sen då. Jag har läst några av dem, de är fantastiska, och vi ska se till att de finns väldigt tillgängligt för er i våra center att läsa inom väldigt kort. Ja. Och de kan ni få som papperskopier också, som ni kan ha på era center. Man delar ut dem. Otroligt bra. En intressant fråga till dig, Bertil. Om du bara fick ta ett av alla Holistics produkter, du får bara välja en, och resten av livet får du hålla dig till den. Vilken skulle du ta då och varför? Ja, vi har ju drygt 130 produkter, så att välja en är svårt. Jag menar, på vinter så kanske man vill stärka immunförsvaret. Jag får bara ta en, och då säger att jag har ju sen jag var barn, är jag begåvad med svag matsmältning. Det vill säga, jag har haft magproblem sedan jag var 5 år.
Och idag har jag inte det, för jag sköter det, jag äter bra och jag tar kosttillskott. Och det som har hjälpt mig väldigt mycket och som jag alltid har med mig, det är måltidsenzymer. Det är helt enkelt matsmältningsenzymer. För det är som när vi äter mat så kommer det ner i magsäcken, saltsyran sätter igång det, så går det in och spjälkar lite. Sen går det ner till tolvfingertarmen och där kommer bukspottkörteln, bildar väldigt mycket enzymer för att bryta ner maten. Den bryter ner fett, proteiner, kolhydrater, olika sockerarter, allt möjligt. Mm. Allt som finns i maten ska de här enzymerna bryta ner. Och jag har lite dåligt med enzymer och det är väldigt vanligt tyvärr. Stress gör att vi tappar det här. Hur vanligt är det? Ja, det är svårt att säga. Jag skulle säga ungefär en tredjedel av befolkningen har IBS. Har man IBS som har problem i tarmarna, då är det många som tar probiotika, tarmbakterier. Men varför får du problem i tarmarna? Därför att matsmältningen högre upp inte funkar. De har för lite saltsyra och för lite bukspottsenzymer. Mm. Hade de haft tillräckligt med det, då hade de inte fått de här problemen. Så att måltidsenzym, de här matsmältningsenzymerna, det är den produkt jag skulle ta med mig och äta varje dag. Och det gör jag, jag äter det varje dag. Mm. Tack för att du delar med dig. Och det är självklart så att det kan vara någon annan produkt som passar någon annan. Absolut, bättre. Absolut. Mm. Vi ska se här om vi ska avrunda med någonting mer. Den har vi pratat om, Nej, men vi kan väl bara avrunda med, det är alltid, och den här frågan ställer jag till alla som är med hos oss. Vad är dina övriga sådär, för egen del då, personligt? Hur tar du hand om din hälsa? Nu har vi pratat näring i snart en timme och det känns givet att vi har gjort det. Men du nämnde lite innan att du också pysslar med andra saker. Vad är ditt sätt att hålla dig frisk? I en helhet. Vilka fler komponenter satsar du på? Vi vet att 95% av alla sjukdomar drivs av livsstilen. Och det är inte så många komponenter. Kosten har vi pratat om. Sömnen är viktig. Och jag försöker gå lägga mig till klockan 10. För att forskningen visar att sömnen mellan 10 och 2 på natten är den mest värdefulla. Va? Mm. Kommer att lägga sig 2 på natten och sover till 10 på dagen. Det ger inte samma kvalitet. Skönt, jag har också börjat gå längre vid 10. Ja, det är bra. Så sömnen är viktig. Och sen att hantera stress. Vi har för mycket stress idag. För att säga sömnen, det gör att jag undviker det blåa ljuset ett par timmar innan. Så att jag undviker att titta på skärmar. Och sen har jag sådana här blå, alltså glasögon som är gul, orange, röda. Mm. Som blockerar ut det blåa ljuset. Är det dagligen eller på kvällen? Nej, på kvällen. Jag tar på dem en par timmar innan jag går och lägger mig. Just därför att jag vill få ner det blåa ljuset. Ja. Jag trodde inte på det där när jag hörde talas om det för några år sedan. Ja. Då låg jag i sängen och tittade på min mobil, så jag tittade på någon YouTube någonting. Ja. Och ja, jag somnade för jag var trött och sen vaknade efter en timme. Och sen somnade jag om efter ett tag och vaknade efter en timme. För det blåa ljuset blockerar det här hormonet melatonin, sömnhormonet. Och det vill vi ha. Hur många ungdomar tror du somnar med mobilerna? Ja, och de kanske klarar det när de är tonåringar. Mm. Men de kommer eller vuxna få... för den delen. Ja, men de får mer och mer problem. Okay. Sen va. Jag har själv tonåringar som tycker att det där är inget problem. Jag säger nej. Men jag var också odödlig när jag var 20. Va? Men jag är inte odödlig längre. Va? Man har sina begränsningar. Så att sömnen är viktig att prioritera. Mm. Och sen är det stressen. Och sömnen är ju där vi neutraliserar stress. Och också avgiftar oss. Vi avgiftar oss väldigt mycket på natten. Och det innebär att det är också bra att inte äta en massa mat innan man går och lägger sig. Du behöver inte en massa näring för att sova. Det behöver du när du är vaken. Vad har du för avstånd från att du går och lägger? Jag försöker ha så mycket som möjligt. Gärna 4 timmar. Oj. Så att, och jag... Också för att man inte äter så ofta, det vill säga inga mellanmål. Så högst 3 gånger om dagen, det visar sig att det är bättre att inte äta en massa småmål. Det finns de som har speciella problem och sjukdomar som måste kanske äta var 3 timme. Men för normala människor så skulle jag säga nej, högst 3 gånger om dagen, inga mellanmål. Och sen hantera stressen och det är... Där är meditation, mindfulness, yoga, andningsövningar. Det är det som jag tycker är bäst. Och det är det jag ägnar mig mycket åt. Jag mediterar varje dag, yoga varje dag, gör andningsövningar. Och så promenader. Promenaderna, de är avstressande, du får cirkulation. Det är kanske ingen tung motion, men det är faktiskt tillräckligt med 30-60 minuters promenad om dagen.
för att få positiva effekter. Och så får du solljuset också. Ja. Det är jätteviktigt. Och solljus är inte bara D-vitamin, utan vi behöver få solljus in i ögat. Det ställer den cirkadiska rytmen, det ställer dygnsklockan, det gör att du får mer energi och sover bättre. Mm. Och vi får också det infraröda ljuset som faktiskt går igenom kläder också, som har positiva effekter. Och det får du när du är ute, även om det är mulet, även om det är på vintern. Mm. Så det är några enkla saker. Det är kosten, det är sömnen, det är någon meditation eller någonting för att hantera stressen. Och så lite motion förstås. Mm. Och så ljus, solljuset. Du glömde. Och då dricka vatten. Nej, du belastar kroppen tungt. Ja, absolut. För att absolut bibehålla styrka och funktion. Ja. Precis. Så det är bra med högintensiv träning om man klarar det. Liksom. Ja. Komma till osteostrong förstås för att bygga skelettet. Och... Mm. Mm. Jag tycker det här har varit otroligt givande. Jag hoppas att du som lyssnar har fått ut bra saker också. Inspiration och information. Det var målet med det här samtalet. Mm. Och det här är ju bara början på vår relation. Jag är övertygad om att vi kommer att kunna följa upp det här längre fram med en ny sittning där vi kanske har nya specifika frågor som har kommit. Så att vi absolut hjälps åt här. Men det vore jätteroligt om era nätverk liksom kommer med frågor och så. Ni kan svara på det. Ni kan, och så kan ni gärna ta hjälp av oss på Holistic. Den 22 april är du inbjuden nu att ta del av vår livesända webbinar. Ja. Redan där tänker jag att ni som har hunnit titta på den här videon innan 22 april ska få möjlighet att live komma in med frågor och innan kunna skicka in. Så kommer vi peppra dig med nya frågor. Bertil. Bra, ser fram emot det. Jätteroligt att vara här. Tack, det är väldigt ömsesidigt. Så vi tackar till alla som har tagit del av det här samtalet och välkomnar att kommunicera vidare med både och Holistic framöver. Tack snälla och tack Bertil. Tack.